Bra! Det här jo! Här står vi. Här förburar jag parkeringen bra. Men så vänta bara. Jalla vad det ekar. Ska du hoppa i? Nej. Jag väntar på dig. Ja. 45 minuter. Fuck! Fuck a duck! Fuck a duck! Scrat attack! Men det här är inte så här, det här är inte så här skönt. Tycker ni det här är så här skönt typ? Jo. Jag tycker det här är typ ilar typ. Jo, men du gör det i början, sen när du har varit i, så då är det lugnt. Så var det på något sätt. Filar det hela kroppen. Hör du? Oj! 5 minuter! Okej. Nej, men du kan inte vara klar redan. Nej, men jag väntar på dig. Jesper. Watch me. Kameran flyger. Så ser jag. Stäng av dem. Man ser dem bara katapultar härifrån. Är du med Martin? Oj jävlar, det var bra. Oj! Var det telefon? Okej. Okej! Emma, kör! Du då? Jag kommer efter er! Okej! Yes! Nu får jag hem. Det är business. Vad ser du med dig, Sibella? Jag är med dig, Sibella. Och kan du kocka mig, Kemba? Tjena där! Ja, bra! 9 till 8. Så är det. Just nu så håller bonden på och klipper och åker hemma, så det är bara dammar och gräs. Pollen, alltså den attackerar mig som ett jäkla virus. Så vart det bästa stället att fara till? Onsdag, torsdag, det var det. Då kan jag komma förbi och bara om det är jo. Nu kör vi. Nu kör vi. Ja, det är bra, Richi. Är det mäktigt? Ja, det var väldigt bra. Fantastiskt. För enkelt kanske. För enkelt. För enkelt. Oj. Alltså, det blir en bra sommar. Vi kör gym just nu, det är 26 plus ute. 5 6 7 8 4 Skit på det. Det är klart god så. Det är jävla snubba alltså. Tjock jävla god så. Bra jävla. Röven måste upp snart alltså. Bra Jens, fan vad härligt att se. Det här är vackra scen. En gång till, du orkar lätt en gång till. Tryck upp, tryck upp, tryck upp, tryck upp. Job done. Det är så jävla lätt. Kör vi 80 kilo. Jag kör 6 reps. 80 bara. 80 bara på 6. Nej, vi kör 10. Fan. 10 reps på 80 bara. Så jag måste säga, klockan 13.40, det här är ekot. Ja. 13.40? Klockan 13.40. Men jag börjar med halvtimme. Jag kan säga så här, det såg inte vidare ut när jag tittade mig på spegeln. Och jag såg en pinne. Och nu ser du en lite mer stabbigare pinne. Ja, typ.
Nej, jag är inte nöjd. Jag är inte långt ifrån nöjd. Välkommen till gymlife. Du kommer älska det. Du kommer aldrig vara nöjd med din kropp. Nej, det är sant faktiskt. Man kommer aldrig vara nöjd med sin kropp. Det är vad folk säger. Nej, men det är ju som du har jobbat på. Men det går inte in i huvudet. Nej. Tyvärr, det var det sant. Det går inte in i huvudet liksom. Och då är man här och pushar ännu mer bara och tänker bara. Och så ser man på spegeln igen och bara, det här är inte bra, jag måste fortsätta. Sen blir man förkyld och tappar motivation och så far. Japp. Ja, det har jag några gånger i mitt liv. Det kommer och går. Ja, så var beredd på det. Men jag rekommenderar, alltså ni känner bara, ah shit, jag har ingen motivation att göra någonting. Testa att komma till gymmet. Testa. Ja, kom. För det kommer ta tid. Kom med oss. Ja, jag kommer ju med just på de här två. Då kom jag dit och bara, nu trodde jag kunde allt, men jag kunde inte ett jack shit. Och se på han nu. Jacked as fuck. Oj, mågen. Okej. Det här ska fuck. Nej, men kan inte nervigt göra det här. Va? Det här orkar jag. Jo, nu är du helt fel mindset. Vad är du på med? Vad är det här? Du drog just värsta quoten och värsta motivationen, nu säger du nej. Nej, jag orkar inte. Nej, alltså, ibland händer det här, hörrni. Man går in i väggen. 75. Nej, men jag orkar. Kan vi bara köra lugnt? Pusha! Fan! Jävlar vad sned då! Fan, det var ju typ uppe ju! Jag vet, men det gick inte. Alltså jag drog typ ryggen också. Det var ju, nej men det var någonting för mig också, det bara gick inte idag. Fan! Jag vet inte. Nu sätter vi på 100, för den alltså... Jag är emotionally damaged just nu alltså. Men det är det som är så bra med gymmet. Du kanske tappar det en dag på gymmet. Men gymmet tappar aldrig dig. Oj! Shit! Alla misslyckas någon gång. Exakt, och det är bra. Då har man ett mål att klara det. Jag menar om man tittar på... Man har purpose. Jag ska ta 80 idag alltså, jag lovar. Ja, jag med. Så det är ju... Mocko i det här. Ja. Och pusha. Kom igen! Ja! Alltså det är det sista, varför går det? Kan du fick upp det? Jo, jag vet. Oj. 110 flyger nu då. Det är sommar. Det är för jävla varmt ute. Det är sommar och sol. Alltså det är 30 plus där ute. Det är fan farligt då. Ja. Ja. Jag känner mig stark. Jag känner mig motiverad. Det är sommar. Alltså det är energi. Visst, Richi? Balls. Det är sommar. Ja. Det är sommar. Och egentligen bryr jag mig. 4 cm. Men jag hoppar. Upp i röven. Jag gör det här för er. Hej då.